Nu är det dags att baka kardemummabullar. Den här bullen, ja, den är bakad i butik. Och det är inget fel på den här. Kostar väl 15-17 kronor styck. Och det är klart man ska tjäna pengar på det. Det är personal och maskiner och allting. Och det är en bra bulle. Men det klår inte en egen gjord hembakad kardemummabulle ändå. Få den här rykande färska bullen och äta den tillsammans med kanske en glas mjölk eller kopp kaffe. Det är helt underbart. Och det är ganska lätt att göra ändå. Så att, nu ska vi baka kardemummabullar. Receptet det finns i beskrivningen här nedanför. Men jag ska inte baka så många bullar, så jag kommer bara använda hälften av volymen, mängden av ingredienserna som står i beskrivningen. Så att står 800 gram mjöl, jag kommer använda 400 gram istället. Så att det kanske ser lite konstigare ut. Hur som helst, något tips? Ja, använd kardemummakärnor helst. Och inte den här färdigmalda kardemumman. För att det blir en betydligt bättre och skönare smak med just kardemummakärnor. Har du inte det så använd den malda kardemumman. Det är inget fel med det. Rumsvarmt smör, inte smälta smöret. Vi får en bättre deg. Och sen mjölet. Använd vetemjöl om du har det. Ja, ser inget problem med det. Men har du tillgång till specialvetemjöl så får du en fluffigare bulle. Och degen blir faktiskt lite lättare att jobba med. Allting är en kostnadsfråga och vad du har hemma och så vidare. Jäst. Jag använder färsk jäst. Ska jag använda 25 gram. Receptet säger 50 gram. Du kan använda torrjäst också. Och det brukar stå på paketet annars hur mycket torrjäst som motsvarar färsk jäst. Men oftast brukar det vara ungefär 12 gram torrjäst för 50 gram färsk jäst. Ja, det var nog det. Ja, mjölken kommer jag värma till fingertemperatur. Ungefär 35-37 grader Celsius. Ja, det är det. Och man kan baka med kall mjölk. Det tar längre tid att få det att jäsa. Jag vill få det att jäsa lite snabbare idag. Men då sätter vi igång och bakar. Ner med mjölk. Ska vi värma upp det. 35-37 grader. Behöver inte vara så hög. Så, 4. Paket färsk jäst. Vi ska ha 25 gram. Så det är ju hälften då. Då tar vi och smular ner den. Så att den löser upp sig lättare och snabbare sen när vätskan kommer. Morten lägger den där så låter det mindre. Kardemummakärnor. Då är det bara mortla. Sådär då. Vart väl fint. Det är 6 grader perfekt. Kommer mjölken här. Vispar så att jästen löser upp sig. Då kan vi ta de här kardemummakärnorna ner i mjölken redan nu. Socker. Lite vanligt salt. Så där kanske. Vetemjöl. Börjar med ungefär kanske hälften. Låg hastighet. Lite mer. Spara lite. Ja, degen den ser ju ganska tråkig, torr, livlös ut. Men det är ju för att vi inte haft i något smör. Det ska vi ta in nu. Klickar i lite i taget så att maskinen lättare kan få in det i degen. Sen tar vi i resten av mjölet.
Låt få knåda 10 minuter. Sen ska vi låta den få jäsa ett tag. Då tar vi lite smör. Några klickar sådär. Och jobba in där. I med resten av mjölet. Så, perfekt deg som inte klibbar. Om man vill kan man göra glutentrådstest, men den här degen vet jag att den är bra. Lägger över en handduk, får det jäsa 30 minuter. Och nu när degen jäser, då kan vi passa på och göra fyllningen. Här har jag, ska vi se där, lite smör. Och så har vi socker och lite mer kardemummakärnor som ska mortla. Och så ska vi blanda ihop där. Så. Smör. Rumsvarmt så att det är lätt att blanda. Socker. Kardemummakärnor. Eller mortlade kärnor. Nu är det bara att blanda. Om man vill kan man blanda in lite så här vanligt ströbröd. För då flyter fyllningen inte ut så mycket när man gräddar. Bara lite grann. Det är inget måste. Men man kan. Jag brukar göra det ibland. Här har vi degen. Den har fått jäsat en halvtimme. Ja, 25 minuter. Det är ganska varmt idag. Men så är det bra att knåda den lite efter jäsningen. Så att vi får den lite kompakt igen. Som vi ser nu när jag knådar också, så fastnar den inte i min arbetsbänk. Så. Men jag kommer ändå använda lite vanligt vetemjöl. Och när vi kavlar så vill den ändå få en liten tendens att vilja fastna. Ut till en rektangel. Den behöver inte bli helt kvadratisk. Men man kan ju försöka. Märker man att det är lite ojämnt så kan man försöka ta lite av kanten och trycka till där så att man försöker forma in det. Tar vi fyllning. Bara sprida ut den. Så där. Lägger vi ihop den, fyller ihop den. Tar vi pizzaslicer och kavlar ut. Kanske en 2-3 cm i bredd. Nästan som kanske två fingrar. Ungefär. Så.
tänkte jag ta en utav de här och så ska vi snurra upp dem lite. Vi tvinnar den. Så där kanske. Sen är det bara att snurra upp den. Och lägga den så. Beroende på hur tjocka de här blev så kan man faktiskt få dem lite olika långa. 6 stycken där. Sen tänkte jag göra lite annorlunda med de andra 6. Drar vi ett till spår igenom. Snurra upp de här också igen. Men så tar vi lite runt så här som ett nystan runt fingret. Med de här båda. Så formar vi bara som en liten boll. Så där. Och det finns inget speciellt sätt. Jag brukar bara ta dem runt fingret och över. Så fick vi ett litet nystan där. Likadant med den. Lägger jag skarven ner där. Lyfter. Och så drar jag något varv eller 2 bara runt. Så. Bakplåt med papper. Så tar vi ett par bullar. Så jag har redan börjat jäsa på de här bullarna. Och handduk så att de får jäsa. Så där. De här bullarna, de ska ju få jäsa ungefär 30 minuter. Så passa på att sätta igång ugnen nu också. Jag kommer använda 225 grader varmluft. Det går jättebra med bara vanlig standard över- och undervärme också. Du kan ta 250 grader också, men ungefär 225-250 grader Celsius. Så blir det nog bra. Innan bullarna sen ska åka in i ugnen så ska vi ju pensla på dem med lite uppvispat ägg. Men de ska även få lite extra socker på sig. Och då tänkte jag ta sånt här. Det här är farinsocker, alltså råsocker. Det går jättebra med strösocker också, men det blir lite mer karamellig smak. Och sen så har vi lite mer kardemummakärnor, så jag bara ska mortla. Vi blandar ihop de här båda och så lägger vi över bullarna. Kardemummakärnor och mortla. Så. Det här kan vi mortla lite också. Lite grann bara. Så det blir lite finare. Så. Skål. Blanda. Perfekt. Då tar vi ett ägg. Oj. Pensla lite ägg. Så de får fin färg. Man kan faktiskt också ha ägg i själva degen också, om man vill. Den här gången gjorde jag inte det. In i ugnen, 8 minuter kanske.
Ja, här har vi butikens. Och här är min. Vi ser också. Man använder vanligt socker och här är mitt. Så, ja. Jag tänker prova att äta min i alla fall för jag vet hur den där smakar. Den smakar bra. Kardemumma och allting. Jag kan ju inte klanka ner på butiken heller för de använder också mycket kardemumma. Men den här är varm och god direkt ifrån ugnen. Så nu blir det kaffe till det här. Det här blir godare. Sen butiken, den är lite kladdigare. Den har ju legat i ett skåp och så vidare. Och det blir liksom lite annorlunda. Den här bullen kommer också kladda till sig sen om någon timme. Så det är ingen konstigt med det. Men det är charmen det här med att baka och göra det inför fika och sånt där dessutom. Ställ in det i frysen och sen bara tina upp det i mikron med lite vatten inne i mikron. Så blir det precis som nybakat ändå. Så att prova gärna det här receptet. Jag tror faktiskt inte jag haft något tidigare recept med just kardemummabullar. Det har varit kanel och liknande. Så jag hoppas att ni gillade det här. Har ni frågor så skriv det i kommentaren också. Så att ska jag försöka svara på det. Ja, vad mer kan jag säga? Följ mig på Instagram. Andreas_kok. Så ser ni vad som händer. Ja, det är ju racing nu. Nu är det sommar. Grabben ska racea. Nu är det tävlingar. Så att det är lite svårt att få ihop det här med matlagning och bakning. Men det kommer. I sinom tid. Så tack så jättemycket för att ni har tittat. Så hoppas att vi syns snart igen. Hej då. Ja, nu är det bara diska. Men ja, det får diskmaskinen sköta. Det är väldigt skönt att kunna bara stoppa in plåtar så här också. Få dem diskade. Inte alla som kan, men jag kan.